Niklas Forsén, Vagabond. Årets race har varit väldigt spännande och omväxlande. Jag tycker nog att resan ut ur stan var den bästa. Där hade vi vind hela tiden och vi gick och segla som vi ville. När vi kom ut på havet var det lite väl mycket omstart, som vi säger. Att man fick stopp och det kändes lite mer som lotteri än skicklighet, vem som låg var. Vi hade också seglat bra. Vi har inte några problem. Tror nog att det ligger hyfsat bra till. Kanske kommer fyra eller trea möjligen, något sånt. En gång ledde vi. Har legat tvåa några gånger. Intressant, men svårt. Och lite orättvist. Några stannar ju helt. Men nu är vi här. Det är vi glada för. Ungefär ett dygn senare än de andra åren, så visst känns det lite. Maten är slut, vattnet är slut, så vi får vara glada att komma hit nu, kan jag säga.